För ungefär ett år sedan så stod vi här och kollade på framtidens Slussen. Ja, det är ju en lika dålig plan idag som det var då här. Det är ett blåshål, precis som jag sa för ett halvår sedan. Det finns ingenting som skyddar mot vinden. Idag är ju liksom en fin sommardag så att vi kan ju tolerera vinden. Den förstör våra frisyrer, det är inte så farligt liksom. Men kan du tänka dig liksom en oktoberdag när det kommer isande kylade vindar? Vad hade man kunnat göra då? Alltså, känns det som att det inte fanns så mycket man kunde göra åt det? Jo, det finns massor man kunde göra åt det. Hur gör man liksom traditionellt i kalla länder som Sverige? Jo, man sätter en massa byggnader som blockerar vind. Så vi kollar på liksom gamla Slussen, och nu pratar jag inte om den här 30-tals modernistiska trafikkarusellen. Då var det i princip byggnader, alltså från Södermalmstorg ända ner till Gamla stan. Torgen var också inramade med byggnader. Så att all den här blåsten, den stötte emot liksom huskroppar. Så att när du var på ditt torg eller du gick omkring här längs bron och sånt där, då fick du inte en massa blåst på dig. Kan du tänka dig hur kallt det kommer vara i oktober och november och december? Det är bättre än jag befarade. All right. Ja. Det är okej en solig sommardag. Tyvärr, så, ja, nu känner vi hur det blåser hela tiden. Och det kommer blåsa konstant här. Och det värsta är väl att blåsten kommer ju också, eftersom det är helt öppet där uppe vid Södermalmstorg, så kommer blåsten till och med dra upp ända upp på Götbacksgata, eller Götbacken. Hur fungerar det? Så länge det inte finns en byggnad som blockerar så kommer det liksom dras hela vägen upp. Kanske inte Götbacken, men den gatan, vad ska man säga, Tvärgatan som går parallellt där. Så att vi alla kommer få ett kallare klimat här. Det kommer blåsa genom hela Stockholm på grund av det här. Alltså, det är en kal plats, men jag kan ändå uppskatta att det finns lite grann en blinkning åt det historiska, industriella anledningen till varför vi har det här området. Det är ju en sluss. Det är ju liksom en handelsgenomfart. Så... Jag har inget emot att det skulle vara en sluss, men jag skulle vilja ha som sagt bebyggelse egentligen längs hela bron där, bebyggelse om det gick här, så att det blev ett sammanhang. För Stockholm lider av något som man kallar på så här planeringsspråk för barriäreffekter, att det hela tiden är en massa märkliga avstånd mellan bebyggelse, så att Gamla stan är ju en ö, Södermalm är en ö, och vi på något sätt kan foga samman dem istället för att hela tiden ha en massa tomma döda ytor. Ja, för det här fogar ju inte samman, det gör det ju inte. Nu är det som det är i alla fall. Det är ingen vits med att klaga, förutom om man ska göra en YouTube-video. Det är vansinnigt som du ser där uppe. Den här bron. Ja, bron ja. Som kom från Kina har jag hört. Ja, den kom från Kina här då. Det är ju idiotiska med att ha en guldbro där. Alltså det man kan jämföra lite med att du är tjej och bjuden på ett bröllop. Och då klär du dig i vitt. Alltså du konkurrerar med bruden. Så att den där guldbron, bara liksom det där materialet, gör att blickarna dras mot den från Gamla stan, som är själva bruden. Här ser vi ju kanske det bästa inslaget som jag gillar mest här. Det här är liksom bara en liten Potemkin-kuliss för att man ska komma in till de där pråmarna som är här bakom. Men det är ju lite inspiration liksom. Alltså vilka trevliga bodar man hade kunnat göra längs den här sidan och längs den där sidan. Vad hela vägen till Gamla bodarna stan. vara till för då? Affärer, caféer, det mesta. Alltså viktigast är att knyta ihop de här två stadsdelarna. Gamla stan är för stockholmare tyvärr en rätt död stadsdel. Alltså det är en stadsdel som du åker tunnelbana förbi. Men det är inte så många, det finns några institutioner där. Som Sifibokhandeln exempelvis. Men annars så är det ju mest turister som är i Gamla stan. Vi stockholmare har inte så mycket att göra i Gamla stan. Bra idé, Mikael. Tack. Om jag ska låta som en modernist så är det ju fina materialval här. Det är det. Och det här var snyggt. Och Slussen här, det blir väl jättespännande. Alltså ni ska se när det här blir färdigt. Vad har vi där under den där delen av bron har vi någonting? Ja, vi kan gå dit och kolla. Just att bron liksom är så låg också gör att det inte känns så här jätteinbjudande att gå in här. Men jag ska ge det att det är fint. Men det blir ju precis, alltså nu skumraskaffärerna. Återigen, det här är jättefint. Och det här kommer vara helt perfekt om du är lite nödig. Då kommer vi gå runt här. Och jag kan lova dig att ingen kommer parkera sin cykel här. Det kommer liksom inte hända. I'm so sorry liksom. Ja, den kommer försvinna riktigt snabbt. Det kommer vara mycket skumheter, det kommer vara folk som kissar och allt sånt där. Återigen, det här låga taket gör också att hade man haft liksom ett stort valv eller någonting så hade det ju varit något helt annat. Men just det här låga taket gör ju också att det blir dålig insyn. Alltså du har ju skapat en miljö här också där det är väldigt dålig insyn generellt. Och du kan gömma dig, du kan hitta på saker och det är det vi vill undvika. Så att hur fint och snyggt det än är så kommer vi tillbaka här om några månader så kommer du liksom kunna se, ja det kommer vara fläckar
bäckar och sånt där. Och det kommer aldrig stå en enda cykel parkerad här, aldrig. Nej. Kanske en kvarglömd cykel eller någon som liksom bara vill dumpa en cykel, så sätter man den där liksom och låser fast den. Så att det är så mycket feltänk, och då ska jag ändå ge dem sagt, jag gillar kullerstenarna, jag gillar materialvalen, och för att vara liksom ny offentlig konst är det här en 10-poängare. Ja, det här gillar jag. Ja, det här är verkligen en 10-poängare. Det här var jättefint. Så att vi ska inte bara vara kritiska. Som sagt, fina materialval, fint med kullerstenar, fint inramat, jättefin konst, inte klimatskyddat, och man har skapat så här skumma tillhåll. Som sagt, man har inte tänkt på att vi lever i Sverige. Det är det som är så tröttsamt. Så att jag hoppas att jag har fel, men det kommer visa sig att jag har rätt. Vi upptäckte det som sagt redan när vi började spela in. Ja. Det blåser som fasiken här. Och det är ändå en varm sommardag idag. Det här såg lite coolt ut. Lite vattenfall. Ja, alltså det ser fint ut. Jag ska inte säga någonting. Nu ringer Filip Syrén, tror jag. Hallå? The Japanese guys had sake in the hot tub. Det känns stort att få spela in en video med Diamant, som jag är en stor idol av. Men jag då, till skillnad från du, kommenterar ju inte alltid bara utseendet, utan jag går in mer på de ekonomiska aspekterna av. Och där finns det ju mycket att säga. Ja, och där finns det otroligt mycket. Så att, nu befinner vi oss på nya Slussen, som ju planerades och diskuterades i många år innan det 2009 äntligen började med arbetet, till en prognostiserad budget på 6 miljarder. Hittills har det här kostat 21 miljarder och ser ut att eventuellt bli dyrare än så. Men färdigställandet har också förskjutits 9 år. Det skulle egentligen öppnats senast 2018. Nu väntar man öppna det 2027. Så att det är ett riktigt sorgebarn, men tyvärr också bara ett i mängden. Ja, det har du ju helt rätt i. Alltså, det är så symptomatiskt för Stockholm, de flesta svenska kommuner och regioner skulle jag vilja säga. Just att man är så dålig på att liksom förhandla och upphandla saker. Saker drar ut på tiden. Man har ingen koll, man har ingen ansvar, och slutresultatet blir så himla dåligt. Ja. Jag har ju pratat om att det här ser rätt trevligt ut. De har bra, så här, snygga material och såna här grejer. Men man har ju inte liksom tänkt på att man bor i Sverige. Så du märker ju hur mycket det blåser när vi står här. Och så får du tänka på, som sagt, i oktober, november, december, hur jävligt det kommer vara. Ja. Men den här Guldbron, kan du berätta om den liksom? Den har man fraktat hela vägen från Kina. Från Kina, för det var så här, man var väldigt tidspressad när man skulle beställa in bron. Och det var egentligen bara ett kinesiskt företag som kunde gå med på att leverera den till det priset de ville ha under med så kort tidsvarsel. Så att jag vet inte vad en bro ska kosta, men den här kostade 200 miljoner kronor. För att ge lite cred till förhandlarna, som i övrigt, som du säger, inte alltid är så jävla duktiga, så var den köpt på styckpris då. Så att när det försenades, i och med att den fastnade ute på havet, när den fraktades från Kina, så blev den ju klart dyrare, det blev förseningskostnader. De fick tack och lov entreprenören och inte skattebetalarna stå för. Det är väl den lilla credit jag kan ge till de som var involverade i det här projektet. Då hade man i alla fall satt en fast summa. Sen misstänker jag att den summan kanske är väldigt hög ändå. Större delen av den här bron var då tillverkad i Kina med kinesiskt material. Och det har gjorts studier på detta som visar att dels bara att frakta den från Kina kostade motsvarande 4 000 resor mellan Stockholm och New York i termer av koldioxidutsläpp. Men det är det lilla beloppet att jämföra då med vad det kostar att använda kinesiskt material och inte svenskt järn. Det här rimmar ju inte så mycket med, jag tror, någon Stockholmspolitikers vision liksom, vad Stockholm ska vara någonstans. Så att det är så mycket dumheter. Upplever du att det här liksom rapporteras ordentligt i media? Guldbron har ju till och med rapporterats, alltså det är nästan lite positivt rapporterat just kring bron. Alltså att det ens kallas Guldbron är ju någonting som media har byggt upp. Man har ju pratat väldigt positivt om det. Man livesände när den kom hit och sådär. Nu är dagen äntligen här, men väntan har varit lång på den så kallade Guldbron. Ja, verkligen. Det har tagit rejäl tid för att frakta hit den hela vägen från Kina. Man har varit kanske orimligt positivt inställd till hela projektet, skulle jag säga. Det är klart att man blivit illa tvungen att rapportera om det faktum att hela projektet har spräckt budget med flera miljarder. Men man har inte riktigt dykt ner i varför. Och om man tittar på det så finns det ju mycket att ifrågasätta. Till exempel vad kommunpolitikerna hade att fatta beslut om när man tog beslut om hela projektet. Då hade man en kostnadspost som jag ser exakt vad den var.
Kostnadsposten på 6 miljarder hette investeringskostnader allmän platsmark. I övrigt hade man inga kalkyler att ta i beaktande. Man visste inte riktigt vad man fattade beslut om. Och sen har den här budgeten bara blivit större och större och större. Tycka vad man vill om hur det ser ut. Det kan ha blivit hur bra som helst. Men ekonomiskt så har man tappat det. Och det är ett i mängden av sorgebarn. När man tittar på olika så kallade liksom megaprojekt som är offentligt finansierade så är det här mer regel än undantag. Personligen tror jag att det handlar mycket om incitamenten. Att incitamenten för att komma med glädjekalkyler och sen skjuta in mer pengar är klart större än incitamenten att från början ha en rimlig kostnadskalkyl på vad kommer det här kosta. Om den är mer överensstämmande med verkligheten som i det här fallet, då tror jag att man hade backat tillbaka och kanske gjort någonting annat eller inte gjort det alls. Så för makthavare och politiker som vill sätta sin prägel på det de fattar beslut om med andras pengar så finns det mer incitament att strössla mer med skattebetalarnas pengar. Och Slussen som sagt är ett i raden av exempel. Man har liksom Hallandsåsen är ett klassiskt. Det finns otroligt många exempel på när man har spräckt budget. Är det så att man blir dumsnål sen också? Att först så slösar man, alltså först kostar saker för mycket och sen panikbromsar man och drar in på en massa saker som kanske är nödvändiga. Liksom. Jag jobbar ju på regioner, oj nu ska jag inte kritisera min arbetsgivare alldeles för mycket här, men det känns som liksom så här att efter allt slöseri så kom det på förslag, nu ska vi dra in fruktkorgarna för personal. Alltså det känns som extremt dumsnålhet liksom så här. Man kanske borde förhandla så att stödstrumporna inte kostade 4 000 kronor styck. Liksom, så här. Absolut, det är någonting jag ser både i stort och smått. Alltså Lidköping är ett konkret exempel. De skulle måla om en kommunal fastighet och köpte då en jättebillig färg som sen visade sig vara en fullständig mögelfälla och då fick man renovera om hela huset. Så bara för att man var dumsnål i inköpet av färg så blev det i praktiken mycket, mycket dyrare. Men också det du säger, att om man tittar och noterar på när det väl sparas in på skattepengar, då är det nästan alltid de här budgetposterna som känns lite extra. Alltså det kan vara LSS-boende, det kan vara skola, sjukvård, äldreboende. Och det tror jag handlar mycket om att politiker, de har framför sig en budget att förhålla sig till. Och det enklaste är att bara titta på den och flytta budgetposter. Och då är det den typen av besparingar man gör. Och det är lättare att spara in på fruktkorgen att ifrågasätta om effektiviteten är tillräckligt stor i en förvaltning. Alltså man vågar inte riktigt ta de tuffa besluten som kräver mer insyn i den förvaltning man ändå är ansvarig för. Vi spelade ju in en video i Hagastaden och Nya Karolinska kostade ju säkert 1,5 miljard över budget eller liknande. Och det här projektet var dyrare än budget. Så hur man kan skapa liksom någon form av incitamentstruktur så att vi kan få ordentliga offentliga upphandlingar och framförallt skapa så att det blir någon form av ansvar. Att folk har driv också att spara pengar på rätt sätt och inte på fel sätt. Precis. Nej, men det finns viss forskning på det där. Det finns en dansk ekonom och geograf, Bent Flyvbäg, jag vet inte om det är så man uttalar det, säkert på snudden till rasistiskt uttal. Men den här dansken har i alla fall tittat närmare på så kallade offentliga megaprojekt och vad de kostar. Och det han talar mycket om är ju just att bygga mindre är en grej, men också att mer standardiserat. Alltså ofta så vill man kräva saker och ting som man inte riktigt prövat tidigare. Man kan inspireras av andra exempel, men man satsar ofta väldigt nischat på det man själv tycker är väldigt intressant och så blir det väldigt dyrt. Men framförallt transparens, att man är tydlig med beslutsunderlaget, att man har tydliga kalkyler och att allmänheten också, liksom media, så att journalistiken kan granska det, alla kort på bordet. Vad kommer det här kosta? Och man är notoriskt dålig, märker jag, på kostnadskalkyler. Det kanske som sagt är med meningen. Ja, man undrar faktiskt. Just för att det är lättare att presentera glädjekalkyler och skjuta till pengar än att vara helt ärlig, tror jag. Och jag menar, när man ser nu, i synnerhet på så här badhusprojekt som är väldigt poppis nu, i och med att stora delar av svenska badhus som byggdes på 50- och 60-talet, de behöver rustas upp eller förändras om man nu då vill ha badhus. Och i takt med det så ser man hur, inte 1, 2, men närmare liksom ett 10-tal projekt runt om i Sverige kostar över miljarden. Ett standardbadhus ska kosta 100-150 miljoner. Det är roligt att du nämnde det här, för jag tänkte på Kirunas nya badhus där. Det är väl nästan ökänt där, för det har kostat 1 miljard. Det känns som så många borde väl inte i Kiruna. Kan man inte ge dem 1 miljon var? Så får de väl köpa en pool hemma. Ja, det är helt absurt. Och ännu mer på det temat vi pratade om precis, om vad man besparar. Kiruna är ett väldigt bra exempel, för där har man ju sparat in just på mjölk till barn och på LSS-boende och förskolor för att ha råd med ett lyxigt badhus för över 1 miljard. Och jag kan väl tänka mig att BB lever ett farligt liv i Kiruna. Ja, verkligen. Man underskattar inte bara kostnaden, utan man tenderar att överskatta nyttan. Och jag tycker absolut att det här ser fint ut, men jag vill ändå
tror att det är lite av ett exempel på där man trott att nyttan ska vara mycket större. Det har beskrivits som någon typ av samlingsplats dit alla kommer komma och det kommer liksom frodas. Nu ska det öppna lite restauranger och sånt så vi hoppas det får bli bättre. Men jag var här på invigningen och jag tyckte det kändes mer som en begravning än en invigning om jag ska vara helt ärlig. Ja, alltså, både du och jag känner ju liksom att det blåser väldigt kyligt här nu. Och jag har väl poängterat det nu 100 gånger vid det här slaget, men det kan liksom inte understrykas nog här just att det här inte är klimatskyddat. Så att jag sa ju själv, jag ska inte lägga orden på munnen, jag tycker att det ser rätt trevligt ut med fina stenbeläggning och sånt där. Men som sagt, det kommer att bli kallt här. Ja, det är kallt här nu. Och det gör att folk kommer inte vilja vara här. Och varför ska de vilja vara här överhuvudtaget? Men det blir lättare att dricka glögg in i Gamla stan omringad av liksom... byggnader som skyddar mot blåst och vind. Ja, det blir spännande att se vad som händer på vintern. Jag tror att vi kan... Hösten räcker nog liksom så här. Alltså så fort turisterna inte är här så kommer det liksom att dö av helt och hållet. Det är jag nästan helt säker på. För att runda av det här, som sagt, både slöseri och fult som stryk. Och alla projekten som du har gått igenom är som enormt slöseri. De är fula och de fungerar inte riktigt som de ska heller. Nej, det är väl det hänger ofta ihop. Alltså, slöseri och ful arkitektur är tyvärr ofta synonymt. Ja. Och vad kan alla våra tittare hitta er, supporta era causes? Ja, alltså gå med i arkitekturupproret om inget annat. Man kan kontakta mig om man vill. Jag pratar ju gärna om ämnet som sagt. Och jag hjälper också. Jag får ju mejl av människor här som vill ha hjälp för sitt projekt. Jag kan inte hjälpa alla, men jag kan tipsa så mycket vad som går att göra. Det händer mycket positivt inom den klassiska arkitekturscenen. Det byggs mycket nytt vackert. Tyvärr inte så mycket i Sverige, men i vårt grannland Tyskland exempelvis. Så följ vad som händer på Facebook och se allt fina som byggs. Yes, och i mitt fall får ni gärna gå med i Skattebetalarnas förening för att stötta mig i kampen mot skatteslöseri. Vidare finns jag, Slöseriombudsmannen, på alla sociala medier förutom OnlyFans. Så att det är bara att följa mig där. Instagram, Facebook, TikTok, you name it. Det vore ju skatteåterbäring annars. Kunde lägga våra politiker på OnlyFans. Så att,